Hejsan! Jag tänkte göra en liten kort recension på mitt nya knivinköp. Victorinox Soldier's Knife. Väldigt trevlig kniv. Jag köpte den på Teknikmagasinet för 499 kronor. Så hyfsat pris. Den är grön som ni kan se och har en svart gummi inlägg som då ska ge bättre grepp. Jag tror det är den kniven de använder i schweiziska armén. Är den i standardkniv där? Jag tror det, jag är inte säker. Men ja. Så vi kan börja med bladet. Man kan fälla upp den med en hand som ni såg. Det är alltså bladet är halvvägs, eller lite mer än halvvägs serraterat, eller vad det kallas, som ni kan se här. Och den inre delen av bladet är då vanlig rak knivblad. Den är slipad från en sida bara, den här sidan, så det finns äggen blir då på andra sidan här. Den är bara vass från en sida. Så att det... Jag vet inte om jag gillar det riktigt. Det blir svårare att slipa den. Ja. Men den är, om man är högerhänt så passar den väldigt bra. Men om man är vänsterhänt så blir det... Äggen hamnar ju på fel sida då. Bladet är av något kirurgiskt rostfritt stål. Extremt vasst och hög kvalitet. Det är ganska mjukt så det är väldigt lätt att slipa faktiskt. Lätt att få till en bra ägg. Bladet låser. Ett vanligt linerlock-lås. Men det är alltså... Det är lite dumt här för man måste öppna det från vänster sida. För att det går inte att trycka med tummen här. Man måste alltså trycka med andra tummen. Och så fälla upp. Men det går att ta det här fingret och trycka. Det är lite krångligare då. Men det är möjligt om man måste öppna den med en hand. Eller stänga den med en hand. Men jag föredrar att stänga den med andra händerna. Så där har ni bladet. Den är... Jag kan jämföra med Tenacious för... Jag märkte att den är exakt lika lång som Tenacious. Kort Tenacious. Jag ska alltid misslyckas när man filmar. Så. Som ni kan se så är den nästan identisk. Längden på den när den är uppfälld. Med Kort Tenacious. Ja. Så där har ni en liten storleksjämförelse. Ta nästa verktyg. Den här. Det är en skruvmejsel. Kapsylöppnare. Och kabelskalare. Och det här låser faktiskt också. Samma sak där, man måste öppna med vänster tumme om man är högerhänt. Den låser alltså, den har två lägen som... Första läget här, då låser den inte med linerlåset, utan då är den bara låser med ett sånt där vanligt friktionslås. Men om man fäller upp den hela vägen, då låser den helt. Ja. Nästa är sågen. Väldigt lång, fin såg. Den låser faktiskt inte. Jag är lite förvånad över att den här lilla skruvmejseln låser. Men inte sågen. Så
Så det är lite konstigt, men ja, det är inget att bry sig om egentligen. Jag stör mig inte på det så mycket. Ja, väldigt lång fin såg i alla fall. Supervass, som alla Victorinox sågar är. Då tar vi nästa. Det är en liten skruvmejsel och konservöppnare. Ja, den låser inte. Ja, standard för alla Victorinox. Alla har en sån här nästan. Här uppe är en skruvmejsel. Stjärnskruvmejsel. Ja, ganska basic. Låser inte. Nästa har vi den här. Jag vet inte exakt vad den kallas, men man kan i alla fall borra med den. Jag har sett tidigare modeller. Då är det ett hål i mitten så att man kan sy med den. Fast det är det inte på den här. Så jag antar att man kan bara borra i träd eller vad man ska göra för något. Ja, nyckelringen fick jag av Jimmy på knifeandlife.blogspot.com. Väldigt bra knivblogg. Jag tycker ni ska besöka. Jag vann den i en liten tävling. Tycker den passar väldigt bra till den här, eftersom om man tappar den här i skogen så lär man inte hitta den. Men den här nyckelringen syns ju väldigt bra, för den är gul och röd. Ja, som sagt, det enda jag inte gillar är knivbladet egentligen. Jag hade nästan hellre föredragit ett helt rakt blad som är slipat från båda sidor. För enkelhetens skull. Men de här serrationerna, eller vad det kallas, även om de är slöa så går de att använda. Vilket en slö vanlig kniv inte kan göra. Så en slö sån här går fortfarande att använda, men en slö sån går inte att använda lika bra. Jag ska visa, jag har papper här. Jag kan visa hur vass den är. Extremt vass. Nu skär jag med serrationen här bara. Ja, som ni kan se. Helt otroligt vass. Ja, den kan nog borra sig igenom det mesta. Ja, här har ni Victorinox Soldier's Knife i alla fall. Jag rekommenderar